Ja, vi säger grattis Sverige och grattis Dressman som idag fyller 15 år. Ja, Dressman fyller moppe. Hur firas det här? Jo, ta tre betala för två i alla butiker i hela landet från nu fram till påsk. Sen firas det också med en direkt sen tv-reklam som det här faktiskt är. Kolla! 20 mars, det är nu. Vi sänder nämligen live från Skärholmen centrum som är Dressmans första butik. Och 18.55 idag så kommer jag bege mig nu snart alltså till Vällingby. Dit du också ska bege dig om du är en fena på att knyta slipsknut. För det är de här tre killarna. En av dem kommer nämligen vinna 10 000 spänn. Jag säger till er nu, klara, färdiga, gå! Åh, vi har en mittgång, engelsk slipsknut och allting. Halv Windsor, eller jag vet faktiskt inte egentligen vad de gör. Nu ska vi se här, i mitten går... Där har vi vinnare! 10 000 spänn, varsågod! Applåd! Hur känns det? Känns det bra? Känns bara fantastiskt! Då avslutar vi med Dressmangången i slow motion till musik. Är ni med? Okej, klar för att jag kör.